Hallå allesammans, mitt namn är Benjamin Lenti och ni ska vara varmt välkomna till ännu en recension för Movies in Speed och sommar 2022. Den filmen jag har sett nu och ska recensera är... Bullet Train är en tung actionkomedi baserad på en japansk roman vid namn Maria Beetle. Filmen handlar om en del olika lönnmördare som befinner sig ombord på just ett bullet train som åker från Tokyo till Kyoto. De flesta har samma mål och det är en portfölj full med pengar. Medan andra bara är ute efter hämnd. Frågan är vem eller vilka som överlever till slutstationen där en mycket farlig man väntar på dem. Och de här karaktärerna som befinner sig på det här tåget spelas av en väldigt kändistät cast. Bland annat Brad Pitt, Brian Tyree Henry, Aaron Taylor Johnson, Joey King, Sassy Beats, Michael Shannon, Logan Lerman, Hiroyuki Sanada och artisten Bad Bunny. Filmen regisserar av den före detta stuntkoreografen David Leitch som bland annat har gjort andra actionfilmer såsom Atomic Blonde, Hobbs & Shaw, Deadpool 2. Och han har även varit Brad Pitt stunt double i filmer såsom Fight Club och Ocean's 11. Jag diggar verkligen Leitch tidigare filmer, speciellt Deadpool 2 som jag tycker är en extremt rolig actionkomedi. Jag tycker också att Atomic Blonde har extremt snyggt koreograferade och filmade actionsekvenser. I och med att Leitch bara har gjort actionfilmer tidigare och det är det han är grym på så tror jag ingen var förvånad att det här skulle vara hans nästa film på hej. Jag tyckte faktiskt att konceptet och trailersna till filmen såg lovande ut. Även fast det inte är det mest originella som har gjorts tidigare så kände jag ändå att det ska bli kul att få se en hjärndörd actionfilm. Plus vem gillar inte Brad Pitt liksom. The guy? What's in the box? What's in the fucking box? Och för att gå in lite på vad jag tyckte om filmen så kan jag säga att jag fick verkligen precis det jag förväntade mig. Inte mer, inte mindre, utan det var verkligen exakt det som jag ville ha. En helt hjärndörd actionkomedi med sköna skådisar och grymma actionsekvenser. Och det som jag gillade mest med filmen är faktiskt stilen i klippningen. Jag tyckte det påminner väldigt mycket om Guy Ritchies filmer som Snatch, The Gentleman och det är något positivt i mina ögon. Det finns också en del riktigt sköna cameos i filmen. Några såg jag komma ganska tidigt, även fast de också var väldigt roliga så såg jag dem komma väldigt, om man tänker efter, liksom regissören, skådespelaren som han har arbetat med. Som ni kanske förstår så är det här dock långt ifrån en perfekt film. Delvis så tycker jag den är alldeles för lång. Även fast man är underhållen från början till slut så känner jag ändå att det dras ut lite för mycket och storyn är väldigt forced. Filmen har verkligen ett extremt högt tempo från början till slut. Och det är både positivt och negativt i och med att jag blir underhållen hela tiden. Men det som inte gjorde mig så underhållen var de flesta skämten. För att jag tycker inte den var så överdrivet rolig. Många skämt spoilades i trailers vilket jag tycker är väldigt tråkigt. Och de skämten som är nya här, de dras ut på alldeles för länge. Det finns ett skämt som handlar om tåget Thomas som är med ganska tidigt i filmen. Och så dras det 12 gånger under 2 timmar och 10 minuter speltid liksom. Det är kul en gång. Filmen är också väldigt, väldigt brutal. Vilket jag kan tycka är nice i såna här actionfilmer. Att de faktiskt vågar gå så långt som de gör. Även fast det inte här är överdrivet långt. Men man ska inte överanalysera såna här filmer för mycket. För att det är inte det de är till för. Utan de är till för att underhålla och ge en biopublik en skön sommarblockbuster. Vilket var det jag fick. Så att jag ger filmen en stabil 3 av 5. Jag rekommenderar att se den om du inte har någonting att göra och vill se lite skön biounderhållning. Men annars så kan du faktiskt skippa den här. Det här var alltså min recension på Bullet Train. Hoppas ni tyckte om den och att ni vill komma tillbaka och lyssna på mig igen. Tills dess, ha det gott.